har ju olika inriktningar allihopa. Mm. De här är väldigt speciella på sitt sätt. Ja, det är spännande. Vi förväntar oss någonting här. Ja, det ska bli jätteroligt att se och höra. Thank you.
Thank you.
Och vi att få presentera på tenorsax bland annat Sture Eriksson. Thank you.
TV1:s serie Människor i Sydamerika tar oss denna gång med till Venezuela. Där finns idag en snabbt växande religion.